Montelinarna var apotekare och kommunalpampar i Lund. Carl Adolf Fredrik Montelina tog som apotekarlärling på Apoteket Svanen 1845. 1870 köpte han hela universitetsapoteket som utvecklades till en av landets främsta apotek och familjen som med tiden blev ganska stor, bodde i en rymlig våning ovanpå. Carl Adolf Fredrik engagerade sig i kommunalpolitiken, han satt tio år i fullmäktige men minnesorden efter honom poängterade främst hans stora gästfrihet och generositet. Hans son Fredrik Montelin övertog Apoteket Svanen 1895 när fadern dog. Fredrik Montelin var borgerlighetens starke man och han tillhörde förstås högen. Han fanns i statsfullmäktige i cirka 30 år och lika länge satt han i drätselkammaren. Fredrik Montelin valdes också in i landstinget och var där under en period ordförande i förvaltningsutskottets finansavdelning. Han hade dessutom bland annat uppdrag i gamla sparbanken i Lunds styrelse, Skånska brandförsäkringsinrättningarna i trafikkommittén, Stortorgskommittén, i torghandelskommittén med mera. Med mera. Hans auktoritet var sådan att han fortsatte som fullmäktig ordförande 1931-34, då det var socialdemokratisk majoritet.